I den här föreläsningen så ska vi titta på ämnet avel. Vad är då avel för något? Jo, avel är ju någonting som människan har sysslat med länge. Det innebär att man förädlar växter och djur. Människan har under tusentals år domesticerat djur och växter till jordbrukssamhället. Om vi tittar till exempelvis på kor så har de under lång tid sett olika ut. Den moderna kon såg inte alls ut som den gör idag på 1700-talet till exempel, då den var betydligt mindre. Under medeltiden då var den ännu mindre, för då fanns inte lika stora betesarealer. Och under bondestenåldern, alltså när jordbruket introducerades för ungefär 2000 år sedan, så såg korna fullständigt annorlunda ut. De hade stora horn och var större. De var mer från det vilda. Och korna kommer ju från det vilda, från en uroxe som fanns förr i tiden, som var ganska stor. Som var högre än människan till och med. Så de här djuren har helt enkelt minskat i storlek i och med att vi har haft dem i fångenskap, skulle man kunna säga. Och sen så har man valt ut dem som har passat under rådande förhållanden gällande storlek på betesarealer och möjlighet att hantera dem. Så idag har vi lite större kor som ni kan se här. Men sen så är det inte bara kor, utan det är också grödor som har domesticerats och förädlats genom människan i avel. Och till att börja med så skedde det här genom urvalsmetoden. Och det innebär att man plockar ut de individerna som man tycker har önskvärda egenskaper för fortplantning. De individerna som kanske har stora horn då bland kor, de tar man bort. Eftersom stora horn kan vara farligt om korna blir arga och angriper. Man kan också se att till exempel den här konen har ju nervända horn. Så det är också ett exempel på det här, att hur hornen ser ut då. Under 1800-talet så blev avel och hundraser utvecklat. Och det har ju bidragit till en uppsjö av olika hundraser som ni kan se här. Det finns ju väldigt stor variation, och hundar har ju sitt ursprung från vargen. Så det är egentligen den arten då som vi sen har domesticerat till en egen art som heter Canis familiaris. Och sen så finns det ungefär 370 raser som är kända av hundar idag. I och med att Gregor Mendels arbete blev känt från 1800-talet så börjar man med korsningsförädling. Och det innebär att individer med önskvärda egenskaper korsas på ett medvetet sätt med hjälp av klassisk genetik. Och det innebär att man har då en dokumentation över de egenskaperna som förekommer och undersöker vilka anlag som är recessiva och vilka som är dominanta. Och då kan man använda sig av korsningsscheman som Gregor Mendel tog fram. Och inom pedigriförädling så använder man då målinriktat arbete med genotyper. Så man tittar då på vilka genotyper individerna har, och sen så korsar man utifrån det här då med hjälp av korsningsscheman. Och då vill man skapa homozygoter som har samma gener i båda kromosomerna helt enkelt. Och de individer som man som har som är heterozygota, de plockar man helt enkelt bort då. Så på det viset så vet man att man kan förädla arten åt ett visst håll då, i och med att man plockar bort då heterozygoter och använder bara homozygoter för fortplantning. Avel kallas även för artificiell selektion. En skillnad då mot naturlig selektion, där naturen väljer ut vilka individer som ska överleva. I artificiell selektion så är det människan som bestämmer vilka gener som ska få spridas vidare till nästa generation. Och korsningsförädling har ju använts på en mängd olika grödor och boskap och är viktig för livsmedelsproduktionen idag. Kennelklubbar använder också det här. De har ju stamtavlor över olika hundraser. Och på det här viset så kan de då se vilka de ska korsa med. Vilka individer som är lämpliga att korsa med varandra, och också se hur man ska undvika inavel. Och det är ju ett stort problem som uppträder i och med avel, att man kan få inavel. Och det hör man ju nästan på ordet här, att det är kopplat till avel, eftersom det heter inavel då.
Vi ska titta på ett fenomen som heter intermediär nedärvning. Och intermediär nedärvning är en form av hybridisering där anlagen framträder kvantitativt istället för kvalitativt. Det betyder att det uppträder mellanting i avkomman på grund av att flera gener är involverade för en egenskap. Egenskapen är alltså polygena, så det är flera gener som bidrar till en färg till exempel. Så intermediär nedärvning förekommer naturligt i naturen, men kan också användas för att ta fram nya blommor som tulpaner eller grödor och djurraser. Och intermediär nedärvning sker när föräldrarna är heterozygota. Då vet man vad man kan få fram av det här och vilka egenskaper som ärvs. Fenomenet uppstår när inte samtliga anlag är dominanta eller recessiva. Istället är anlagen semidominanta som det heter och framträder då kvantitativt. Och här till höger då ser vi korsningsschema där de kvalitativa anlagen är för röd färg och vit färg kan ses då hos föräldrarna här, föräldragenerationen längst upp. Då har vi då en röd blomma och en vit. Båda anlagen är då likvärdiga och därför så skapas hybrider i deras avkomma i fenotypen då. Så i föräldrar eller i F2 här, generation 2, F2, föräldrageneration 2, så kommer då helt enkelt hybrider skapas bland annat då. Och vad händer mer? Jo, i nästa generation, om man nu skulle korsa de här hybriderna med varandra som är rosa, de här blommorna, då kommer man få fram ett antal mellanting, alltså hybridfenotyper som har rosa färg, som det är förväntat då. Och det har att göra med de här kromosomerna då. Så vi har ju R här från ena föräldern och vi har V då från ena föräldern. Och sen så har vi R och V från ena föräldern. Så i ett fall så kommer vi få en helt röd blomma och i ett fall en helt vit blomma också. Men i två fall så kommer vi få fram de här hybriderna då med intermediär nedärvning som är eftersträvansvärda då. Och det här är då intermediär nedärvning, det används bland annat framförallt för att ta fram olika typer av tulpaner och när man vill ha en viss typ av hybrid. Då. Vi ska titta lite mer på vad hybrider är för att hybrider finns ju också hos djur och det är då när man korsar arter eller populationer som inte är nära släkt i naturen. Alltså de befinner sig geografiskt isolerade från varandra till exempelvis. De har då två föräldrar som är genetiskt sett olika, men de är ändå ganska nära för de kan vara inom samma art eller närbesläktade arter. Till exempelvis om man korsar då en lejonhane och en tigerhona, då får man en liger. Och de är väldigt stora, de här ligrarna. Men det är alltså hybrider. Och om man korsar en isbjörn med en brunbjörn så får man en prisly. Alltså en grizzlybjörn då. En brunbjörn och grizzlybjörn är samma sak. Och det är också en hybrid. Det här sker framförallt på djurparker, de här fenomenen. Då. Och det här har väl skett någon gång i naturen. Man har sett en grizzlybjörn och en isbjörn som har korsats naturligt. Men generellt sett så är det här något som sker i artificiell selektion. Alltså i avel på djurparker. Hybrider har i regel inte fertil avkomma. Men det finns undantag. Till exempel isbjörnarna, de har ju fertil avkomma. Men inte de här ligrarna då. Så om hybridisering sker mellan populationer av samma art kan ju fertil avkomma skapas. Så är de nära släkt med varandra. Men en tiger och lejon, de är inte så nära släkt längre. De har varit isolerade i miljontals år och därför så får de inte fertil avkomma. Men det går att få fram det till exempel hos isbjörn och brunbjörn. Så hybridisering, det används ju inte bara för att ta fram sådana här underliga hybrider som finns i bioparker, utan det används också i bevarande projekt inom samma art för att undvika inavel. Om en art håller på, är hotad och håller på där ut, så vill man då sprida gener inom populationerna som är isolerade från varandra geografiskt för att arterna då har minskat i sina naturliga utbredningsområden på grund av att de är hotade. Och då kan man flytta till exempel noshörningar emellan olika platser i Afrika, eller man kan flytta tigrar, eller man kanske flyttar vargar. I Sverige har vi ju introducerat vargar från Finland och Ryssland, och det är för att de inte ska
bli inavlade, utan man vill att de ska para sig med varandra, och på det viset så kan man bevara arten i Sverige så att den inte utvecklar genetiska sjukdomar. För det är ju risken med små populationer, att det blir inavel och då kommer de här recessiva generna i uttryck, vilket oftast är olika former av sjukdomar. Vi ska titta på ett annat exempel också. Och det här rör något som heter kodominans. Nu har jag ett exempel med kor här, men det har ingenting specifikt med kor att göra. Utan det här fenomenet finns i hela organismvärlden. Men kodominans innebär då att dominanta anlag uttrycks samtidigt tillsammans i en fenotyp. Så det betyder att två likvärdiga anlag som är dominanta kommer från båda föräldrarna. Och då så uttrycks de samtidigt hos avkomman. Så det råder en ofullständig dominans mellan anlagen på samma alleller, kan man säga. Så istället för att de båda anlagen blandas i en intermediär nedärvning, kommer de båda anlagen att uttryckas som en kombination hos fenotypen då. Så en intermediär nedärvning innebär att det är flera gener som är involverade. Men här är det bara en gen, eller snarare två då. Till exempelvis brun färg och vit färg från de här korna. Och sen så kommer det uttryckas i en fenotyp som blir spräcklig. Så att det blir så att de här generna, de får turas om den hud egentligen som finns då på kon, och färga den jämlikt, kan man säga, mer eller mindre. Utifrån att de båda generna är dominanta då. Så allellerna påverkar lika mycket fenotypen, och exemplet här då är de här spräckliga korna då. Så ser ni en spräcklig ko, då har ni alltså en kombination då av en svart och en vit ko, kan man säga, eller en brun och en vit ko som har tillsammans fått avkomma. Och det är en form av kodominans. Men kodominans, det finns ju också hos människan, och då är blodgrupper ett bra exempel. Så där finns det fler alleller, genvarianter, än två för ett par loci. Så det betyder alltså att det finns fler varianter av gener än just två, som det oftast brukar vara då, som vi har pratat om. Och det betyder då att dessa typer av alleller kallas för multipla alleller. Så blodgrupper, de har tre alleller för blodgrupper. Och det här skiljer sig lite grann från det normala som är två då. Så systemet för blodgrupper, det kallas för AB0-system. Och det består då av totalt fyra olika möjliga kombinationer av blodgrupper. Så det är dels då att det finns tre genvarianter, alltså A, B och 0. Men också då så finns det en kodominans här som jag ska komma till. Men vi tittar på anlagen först. Anlag A och B, de är dominanta, och anlag 0, det är recessivt. Så det finns då ett recessivt och två dominanta. Problemet uppstår ju här nu då om vi skulle få genotyper där både A och B kan förekomma tillsammans. För då bildas en kodominans. Och där har vi då kodominans hos människan. Och då bildas blodgruppen AB. Och det här är ju viktigt när man gör bloddonationer. Till exempel om man råkar ut för en olycka eller ligger på en operation, då kan man behöva extra tillskott av blod, och därför så är det viktigt då för blodbanker att veta vilken typ av blod som förekommer hos de patienterna som kommer in till sjukhus, och då ska det finnas tillräckligt med blod för de här typerna då. Och vilken typ av blod kan man ge till olika patienter, det är det som är viktigt. Så det här är då en bloddonationsfråga. Om blodgrupp A och B förekommer med 0, så kommer ju blodgrupp A eller B uttryckas, eftersom A och B är dominanta. Och 0 är en recessiv då. Men om det finns både, alltså från båda föräldrarna då, recessivt 0 blodgrupp, så kommer en individ att presentera som fenotyp en blodgrupp som är 0. Och sen har vi då en korsningsschema här till höger som visar lite hur det här kan komma då. Med föräldrar som har blodgrupp A och B. Och hur de får avkomma dem med fyra olika möjliga fenotyper. Vi kan ju titta lite först på de här blodgrupperna här längst upp till höger. Här har vi då de här faktorerna som heter A och B. Och sen har vi då den här faktorn 0 också, som inte har någonting på själva de röda blodkropparna. De här
Faktorerna det är egentligen då molekyler som immunsystemet binder mot. Och om vissa typer av de här faktorerna möter immunsystemet så kan immunsystemet reagera på dem och bryta ner blodkropparna. Så därför är det viktigt att man får rätt typ av faktor på sitt donerade blod då. Den vanligaste blodgruppen det är faktor A då. Blodgrupp A, där 44% har den här. Och sen så är det den här recessiva blodgrupp 0 också som är väldigt vanlig. Sen den ovanligaste är den här kodominanta varianten AB som 6% bara har. Så om vi tittar på två föräldrar här och som här har en förälder då som har blodgrupp A och så finns det då recessivt anlag för blodgrupp 0 också. Och sen så har vi då en förälder här som har blodgrupp B med recessivt anlag, blodgrupp 0. Och då om vi lägger ut de här anlagen så kommer vi få ägg här och spermier här och då kommer vi få 4 olika genotyper. Så i den första här får vi faktiskt blodgrupp A och B tillsammans och då får vi en kodominant då person här som har blodgrupp AB. Och i det här fallet så får vi A här och blodgrupp 0 här och det innebär då att vi får en person som har blodgrupp A. Och här har vi den som har blodgrupp B eftersom vi får 0 här och vi får B här. Och sen i slutet här så får vi blodgrupp 0 eftersom vi får 2 recessiva anlag från båda föräldrarna här. Blodgrupp 0 från mamman och pappan. Så de här 4 kombinationerna kan uppträda hos de här genotyperna om de korsas då. Så att det är ganska välspritt där. Så i en familj så kan blodgrupperna variera ganska stort. Vi ska nu gå vidare och titta på ett annat ämne och det heter insemination som också är väldigt viktigt inom just avel. För att i avel och framförallt djur så används insemination ganska ofta och det är kanske framförallt i nötkreatur där man då tar spermier från en tjur med önskvärda anlag och sen så inseminerar man de här rent tekniskt då med att gå in här i kon och föra in då spermierna i kon. Och det här sker med spermier som kan vara sorterade så att man bara får spermier som producerar just honor för man kanske bara vill ha mjölkkor. Det kan också vara så att man späder ut spermierna så att det ska räcka till ett antal olika kor. Och spermierna fryses också ner så att de kan användas under lång tid. Och det här är ju en exportvara också för till exempel Sverige som har väldigt god genbank för sin nötkreatur helt enkelt. Och då skickar man det här till andra länder som också vill ha bra mjölkkor till exempel. Sen så kan ju det här också förekomma hos människor. Och då heter det assisterad befruktning. Och då är det att man tar spermierna då från en manlig partner eller från en spermadonator. Och sen används det också inom bevarandet av hotade arter, till exempel noshörningar. Då man inte har ett stor tillgång på hanar för att de kanske är döda eller de är ovanliga. Så tar man spermierna från dem och sen så befruktar man ett antal honor för att försöka föda upp då en stam på djurparker och som man sen kan sätta ut i det vilda. Och här ser vi då en bild på en trubbnoshörning där man har fött då en kalv utifrån insemination. Och här ser vi själva momentet där man också använder ultraljud för att guida sig in då till livmodern eller till livmoderhalsen där man då lägger de här spermierna. Det kan man se här också i den här bilden. Okej, då ska vi titta lite på etiska aspekter. Det finns ju nackdelar med avel också. Många känner ju till att det finns en del raser och nötkreatur som har tagits fram som är lite tvivelaktigt framtagna. Till exempel belgisk blå som är en ras av nötkreatur. Där har man tagit fram en ras då med hjälp av en recessiv mutation som ger extremt stor muskelmassa. Och den har ju väldigt mycket muskler och det här har man tagit fram då för att man vill producera så mycket kött som möjligt. Men det är lite ovanligt att de här önskemålen som man har då för att ta fram de här raserna, de ställs mot varandra, motstridigt. Och det skapar ju problem för de här djuren.
till exempelvis. Så det blir etiskt tvivelaktiga raser som skapas. Bland hundar är ju det här ganska utbrett. Många hundraser finns ju. Ungefär 360 kända eller erkända hundraser. Men då finns det också 750 genetiska sjukdomar kopplat till det här. Och exempelvis kan ju bulldogs få andningsproblem eftersom deras andningsvägar förvanskas. De får alltså ett väldigt högt huvud eller förkortat huvud som heter brachycefal. Och det innebär också att de har problem att födas eftersom de har så stora huvuden. Men bäcknena på deras mödrar, de är väldigt små. Så det innebär att många av de här hundarna får förlösas genom kejsarsnitt. Så till exempel engelsk bulldog är ett typexempel på hur man kan ta fram då en ras som är etiskt tvivelaktig på grund av att hundarna får problem med andningen, framförallt när det är varmt, och de får också problem med den här huden som sitter över ansiktet som är alltså väldigt stor. Själva skelettet är ju förkortat i kraniet, men huden finns ju kvar för en längre nos och därför så får de väldigt mycket rynkor i ansiktet och väck. Och där kan det bildas bakteriebeläggningar, vilket leder till infektioner. Då ska vi titta på ett annat ämne och det är genbanker. Och genbanker är ju precis som det heter då, inom jordbruk så är syftet oftast då att man vill ta fram arter som är lönsamma. Lönsamma grödor och lönsamma djur för produktion av animaliska proteiner. Och då är det viktigt att de här generna som de här arterna och raserna bär på bevaras. Förändringar i klimatet eller naturkatastrofer, krig eller försämrad ekonomi kan ju leda till att de här äldre egenskaperna som fanns förr kan vara bra att ha i framtiden. Och därför så är det viktigt att man sparar på gener även för framtiden. Så man inte selekterar bort då hos nya grödor och djur, gener som kanske kan vara lämpliga i framtiden. Till exempel, vi skulle kanske inte kunna klara oss med massvis av Belgian Blue i framtiden om vi hamnar i en katastrof. Utan det kanske är bättre att ha kor som inte behöver lika mycket tillgång till foder som man då tar fram. Så därför så är det viktigt då att man sparar det här. Och då har man olika genbanker och på Svalbard så finns det en genbank för frön, alltså för grödor, som bevaras med hjälp av permafrosten. Och då kan man återinstallera de här grödorna i framtiden om mänskligheten hamnar i en situation, till exempel en katastrof, där man behöver tillgång till de här fröna, till exempel ett kärnvapenkrig eller en naturkatastrof eller liknande. Eller något sånt där som gör att alla odlingsmarker och alla de här grödorna försvinner. Det kan ju vara omfattande bränder eller någonting annat. Detsamma gäller lite grann med vilda djur, att man har då djurparker som genbanker men även nationalparker så att man kan då bevara djurarter. Och då är det viktigt att man bevarar en tillräckligt stor population så att det inte blir inavel på de här i framtiden. Nu ska vi sammanfatta det här, den här föreläsningen. Avel är ju artificiell selektion där människan då förädlar organismer genom att välja önskvärda egenskaper. Individer som bär på eller uppvisar önskvärda egenskaper korsas genom urvalsmetoden eller korsningsförädling. Intermediär nedärvning uppstår när organismer korsas där anlagen är kvantitativa istället för kvalitativa. Detta kan ha att göra med att anlagen är polygena, så att det är flera gener som är involverade. Hybrider är korsningar mellan arter eller inom arter. Där det förekommer en stor genetisk variation, alltså de är olika varandra genetiskt och hybriderna kan få fertil avkomma eller infertil avkomma beroende på hur nära släkt de är med varandra. Kodominans innebär att två anlag är dominanta för samma alleller och uppträder hos fenotypen samtidigt. Blodgrupp AB är exempel på kodominans liksom spräckliga kor. Insemination är en teknik för att befrukta honor under avel. Önskvärda egenskaper kan på detta sätt spridas vidare. Insemination används även hos människan för att hjälpa till vid befruktning. Det finns etiska aspekter inom avel att ta hänsyn till. Raser och arter kan skapas av människan. Där exempelvis djuren lider genom genetiska sjukdomar. Bulldogs kan exempelvis lida av förkortade huvuden och har svårt för att andas. Genbanker är ett sätt att bevara gener. Genom att frysa ner dem
eller genom att skydda vilda djur på nationalparker. Hotade arter kan även skyddas på djurparker och dessa djur fungerar också som en genbank för dessa arter. Så, då kan du gå vidare och titta på nästa föreläsning.